Jag har här en funktion som är definierad i intervallet från 0 till 4 och jag vet att f av 0 är 3 och jag vet att f' av x är lika med 2 i hela intervallet. Jag ska bestämma funktionens största värde. Och om nu f' av x är lika med 2 i hela intervallet så har jag här en kurva, en graf som har samma lutning hela tiden. Och en sån graf brukar vi kalla för en rät linje. Och sen så ser jag f av 0 är lika med 3. Så jag vet också m-värdet. Så funktionen är en rät linje. Så jag har att y är lika med, eller skriver f av x för att skriva att det är en funktion. F av x är lika med kx plus m. K-värdet, det är lika med 2. Och m-värdet, det var ju det här. När x är 0 så befinner jag mig på y-axeln. Så då är y-värdet 3. Så m är 3. Så funktionen f av x är då 2x adderat med 3. Och om jag då vill veta det största värdet så ser jag ju här att k-värdet är positivt. Så den här linjen lutar lite snett uppåt. Så det största funktionsvärdet har vi då vid slutpunkten, alltså vid den bortre gränsen när x är lika med 4. Så jag räknar ut f av 4. Då får jag 2 gånger 4 plus 3 är lika med 11. Så jag skriver så här då, svar, funktionens största värde är 11.